blomstertid nu kommer för ett tröknullat land. All gammal kommunist skit var ett stort slott av sand. Nu finns det coola DJ som slår en inhemsk hork. Ja shit var det börjar ljusa för Balkans dessa folk. Men allt är inte råfräsch. Vi besökte en gammal by. Först ville vi gå och skita, sen ville vi bara spy. Det var så jävla vidrigt och soppan smakade svett. Det är helt utan tvivel den sämsta plats vi sett. Men summa summarum, vi gillar barn igen. Vi gillar deras kvinnor, vi gillar deras män. Vi gillar deras humor, men inte deras kött. Och solen strålar värma och allt blir återfött. Ät färsk frukt och yoghurt så är du pigg och glad, och grattis världen är tillbaka nästa måndag. Strax drickbart här i Kanal 5. Next week on Gratis Världen, Philip and Fredrik travel to the Cook Islands in search for romance. Det här är det absolut vackraste jag sett i landsväg och havsväg i hela mitt jävla liv.